Men god dagen, sen är det kväll. Det är kväll här. Och jag är fortfarande i något som heter Tamkop. Som ligger väldigt nära Ningbin. Men ni kanske tror att det här blir en Ningbin-vlogg. Men icke. Jag börjar i Ningbin. Och vad ska vloggen gå ut på egentligen? Här kommer det. Jag ska upp till något som heter Haigang och göra den berömda loopen, Haigang Loop. Så egentligen så kommer det här att vara starten på Haigang Loop videon. Jag kommer nog göra 3 eller 4 videos för jag ska åka med ett bolag som heter Safari, heter de roligt nog. Och jag ska försöka köra själv, moppen själv. Man kan ta något som heter East Rider där man sitter bakom. Men det ska jag inte göra, det tycker jag nog är lite tråkigt. Jag har inget körkort, det är väl typ det som är grejen. Eller jag har bilkörkort. Men jag har inget moppekörkort eller motorcykelkörkort. Så jag ska köra själv, är tanken. Men som sagt, jag vet inte vad som händer i den här vloggen riktigt. Men vi ska åka buss i 7 timmar. Komma fram i Haigang City klockan 4 på morgonen. Det blir spännande. Men i alla fall, vi är fortfarande i Tamkop i några minuter till. Så jag njuter lite av vatten och ska gå och köpa någon juice. Och, ja, det här var Ningbin. Det var väldigt nice i Ningbin faktiskt. Det var väldigt nice. Men det var typ gjorde samma sak som jag gjort förut på YouTube. Cykla runt och ta lite, cyklat runt egentligen bara. Så det är ju roligt att göra något annat också. Men men skål! Så ses vi kanske till Josen, eller så ses vi på bussen. Ni har ju sett hur jag reser. Kanske blir en lyxbuss idag igen. Ja, men skål i alla fall! Mango and pineapple 50. Yeah. 50? Mango and i min lilla kupé, min limousinbuss. Ja, så nu är det 4 när vi är framme, så vi ses i Haigang. God morgon, nu så har jag fått på mig hela baloet. Och nu drar det igång. Haigang Loop helt enkelt. Av ditåt, eller ditåt. På någon av de här mopparna. Och jag ska åka själv. Jag ska köra själv. Jag ska åka själv. Jag tror med kanske 10 minuter totalt då. Så häng med, jag ska försöka filma lite, men det blir ju lite svårare när man kör själv. Men det är ju under 3 dagar som några härliga scener när vi stannar till eller vad, när vi filmar. Men det blir kul. Så Safari har bokat med. 3 nätter, 4 dagar, kostar 1,7 all inclusive. Bensin, mat, bla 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 bla. Det blir spännande. Se om jag passerar poliskontrollerna och får böta eller inte böta. Önskar mig lycka till.
Ja, första stoppet. Här har vi utsikten. Eller, ingen utsikt alls. Ja. Men välkommen till Haiganglu. Och din lilla Osse. Direktat, intas i mat. Det är som att säga gammal Osse när man var 15. Ja. Lite ringrossig om man säger så. Men det funkar. De andra jag har kört på kanalen har varit automatiskt. Så det var bara nu måste man ju tänka lite också. Men nu kör vi. Haiganglu, dag 1 så att säga. Ta-da! Wow! Då har vi kommit ytterligare en bit på vägen. Och ingen som har blivit rötad där. Det är bra. Men här är nu en, jag vet inte vart det är, någon utsiktsplats här. Målen börjar ge sig. Regnet regnar fortfarande. Och kolla på mina byxor. De höll 1 minut typ. Men ja, vi fortsätter vår resa genom Haigang. Uppe i norra Vietnam. Vi är väldigt norr i Vietnam. Lunch. Och nu är vi ute på hajken. Vi har lämnat motorcyklarna på ett ställe. Och vi går och hajkar här i någonstans uppe i norra Vietnam. Så man får känna på flåset igen. Har vi tagit varandra på kanalen. Thank you.
liksom en grotta igen. Man kan tro att jag är fortfarande i Hangangrottan. Men det är jag faktiskt inte. Jag är en grotta på den här loopen jag gör. Så de har grottor här också. Lite tänkte jag inte på att man skulle komma in i en grotta också. Ja. Sista utsiktsplatsen för dagen. Och här kan man köpa bärs. Och ja, men det ska inte jag göra. Jag kör ju. Först kan man inte dricka och köra. Men här har vi ett. Yeah,
Då är vi framme på där vi ska sova i natt. Ja, så det var första dagen avklarad. Så får vi se vad som händer ikväll. Om det blir något fortsatt bloggande eller om det är slut här. Fortsättning följer. Men vi har checkat in nu på det här homestayet. Så får vi se om det blir ett... Jag tror det blir vandrarhemsaktigt, tror jag. Happy water. Yesterday have a person ask me what happy water? Sit happy water. Một hai ba zô. Everyone say to me. Một hai ba zô. Một hai ba zô. Hai ba zô. Hai ba uống. And we drink. Hai ba zô.